lite reklam som gör att jag inte hörs de första 2 minuterna. Jag ska se på mig själv på YouTube så vet jag när det börjar. Nu börjar det. Jag måste alltid vänta en stund för att det sätter inte igång på en gång. Ja, välkomna till språkfika. Jag har faktiskt kaffe idag i min favoritmugg. Jag tycker om den här och sen är det så här jättegott kaffe som är gjort i en Bialetti, en sån här kaffekokare. Hej och välkomna! Vad roligt att ni kommer, Barbara och Fatima. Och ni är så välkomna idag. Jag har laddat idag. Saker ligger överallt på mitt skrivbord som jag kan prata om. Hej Gunda, hej Christian. Välkomna till språkfika. Ja. God morgon Katarina och Victoria. Och Stefan, välkommen. Ja, den är jättevacker, min kopp. Det är en blommig kopp. Jag tror faktiskt jag har köpt den på Ikea. Ja, det står Ikea under koppen. Supergott kaffe. Hej Kristina, hej Svetelina, Edik, Habteb. Jag vet inte riktigt om jag uttalar alla namn rätt. Då får ni skälla på mig. Ja. Hej Capo. Välkomna till språkfika. Ja, idag är ingen vanlig dag. Och Jodit och... alltså det var rätt. Edik var rätt. Vet inte hur många av er som bor i Sverige. Ibland kan jag titta på analys. Välkommen Samantha. Ibland kan jag titta på analysverktyg på YouTube, så står det vilka länder de som tittar på mig kommer ifrån. Och 80% utav alla som tittar på mig kommer från Sverige. Fatima bor i Gävle. Men 20% bor någon helt annanstans. Och det kan vara USA, Sydamerika, Australien, andra länder i Europa. Hej Ebtisam. Det är en sån liten text som kommer upp där så jag måste verkligen titta. Välkommen Vesa. Christian bor i Belgien. Och Steve tackar för att jag sänder live varje vecka. Betyder mycket. Gunda kommer från Frankfurt i Tyskland. Xuan Wu kommer från Vänersborg. Han bor i Vänersborg i Sverige. Och Gamse bor i Stockholm. Tadese, välkommen. Ja, man kan använda VPN för att titta på... Och Ekaterina bor i Ryssland och Samantha i Italien. Merhaba. Ibrahim säger merhaba. Jag säger hej, hello. Jambo. Bonjour, salut. Ja, jag har laddat idag. Jag har massor med saker att prata om. Men jag tänkte börja med att berätta att det är Fars dag idag. Och det är Fars dag idag i Sverige, Finland, Island, Norge, Estland. Den andra söndagen i november så är det Fars dag. Men det är ganska roligt för att det finns, Fars dag firas i väldigt många länder. Och om man tittar, nu ska jag vända
Ja, idag dricker jag kaffe och det är supergott. Om ni tittar här. Nu ska vi se om jag kan förstora. Här firar man Fars dag. 23 februari firar man i Ryssland, Ukraina och Belarus. Den 14 mars så firar man i Iran. Den 19 mars så firar man i Bolivia, Honduras, Italien, Kroatien, Liechtenstein, Portugal och Spanien. 8 maj i Sydkorea. I Tyskland så firar man på Kristi himmelfärdsdag, kan det stämma? Första söndagen i juni i Litauen, 5 juni i Danmark, andra söndagen i juni i Belgien och Österrike, 17 juni i El Salvador och Guatemala och tredje söndagen, ser ni, de här kan jag inte räkna upp. Tredje söndagen i juni så verkar det som väldigt många firar Fars dag. Sen har vi 23 juni, Nicaragua, Polen och Uganda. Och även 23 juli så i Vietnam. Ja, ni ser. Sista söndagen i Brasilien. Första söndagen i september, Australien och Nya Zeeland. Och andra söndagen i november, alla de länderna. Och 5 december så firar man i Thailand. Det är väldigt olika när man firar Fars dag. Och Fars dag kom till Sverige. Första gången man firade Fars dag i Sverige, det var 1931. Och jag tror att det stod på Wikipedia att man firar inte Fars dag då alla andra firar Fars dag. Utan det kommer för nära Mors dag. Så därför flyttar man Fars dag till nästan ett halvår senare. Vår son är inte hemma. Så jag har firat Thomas själv idag. Och han har fått en liten present, men den har inte hunnit komma fram än. Han får sin present en annan dag. Hur firar ni Fars dag? Alla ni som bor i Sverige och Finland, Island, Norge och Estland som är här. Firar ni Fars dag idag? Och hur firar ni Fars dag? Ni får gärna skriva i chatten hur ni firar. Barbara firade gränsöppningen igår, ja. 35 år sedan Berlinmuren föll. Det är en ganska stor dag. Men Fars dag, hur firar ni det? Jag kommer faktiskt inte ens att ringa min pappa, för han är dement och bor på ett demensboende. Och han kan inte prata i telefon längre. Och han bor 650 kilometer bort. Men Thomas firar vi. Men Jonathan är inte hemma. Han är i Östersund. Ja, det var Fars dag. Min syster, lilla syster, hon har bråda tider. Om man har bråda tider, då har man väldigt mycket att göra. Min lilla syster har en affär i Köping. Är det någon utav er som bor i Köping? Eller Västerås? Eller Arboga? Kungsör? Fars dag är en helg. Vi promenerar med vännerna. Ja, kan man göra på Fars dag? Har ni några mer exempel vad man kan göra på Fars dag? Ja, min lilla syster i alla fall. Hon är väldigt kreativ. Vi påminner lite om varandra och jag ska berätta varför snart. Men hon har en butik som heter
Gamla stans kreativa. Jag har faktiskt länkat till hennes butik i beskrivningen här nere. Svetlina bakade en bakelse till sin man och det var barnens idé. Ja, vi ska nog äta väldigt gott idag, Thomas och jag. Jag vet inte om jag ska baka något. Kanske. Men min lilla syster, till fars dag så är det väldigt många som beställer ifrån hennes butik. Och hon gör såna här läderarmband. Och det kan det stå pappa och hjärta på och så vidare. Så det här är faktiskt min lilla syster. Så om ni går in på den länken så får ni se hur hon jobbar med läder. Här bankar hon in bokstäver i såna här läderarmband som man kan ha. Hon är väldigt kreativ. Och det heter ju Gamla stans kreativa. Ja, är ni i Köping så tycker jag verkligen att ni ska gå förbi den affären. För att det finns allt möjligt. Jag köpte en sån här bok där. Ser ni vad det står? Tacksamhetsdagboken. Och i den här så kan man skriva ner vad man är tacksam för varje dag. Och det finns, alltså den ser ut så här bara. Det är som en anteckningsbok. Men vad man är tacksam för varje dag. Och det finns ju faktiskt ganska mycket att vara tacksam för. Och ja, det är jättebra vad min syster gör. Alltså, hon har kämpat och kämpat och kämpat. Först så började hon att göra fotosmycken. Så jag har inget här. Men man får lämna in, man kan få såna här berlocker till armband och till nyckelringar där hon gör fotosmycken. Och hon har faktiskt fått ställa ut på Nordiska museet, tror jag det var. Något museum i Stockholm så fick hon ställa ut sina fotosmycken. Och hon började alldeles själv i Gamla stan i Köping. Och det var en sån här sned trappa upp. Och det fanns inte ens toalett i den lokalen. Utan det fanns ett utedass på gården. Ja, Steve, i en av dina videor pratade jag om att jag inte orkade att träna. Ja, jag försöker träna. Jag försöker gå ut och gå. Framförallt gå ut och gå. Ja, Stefan, det är en väldigt bra idé det här med en tacksamhetsdagbok. För man är tacksam över väldigt mycket. Och ibland är det lätt att glömma bort det. Så om man skriver, man kanske inte behöver skriva, var hittar du Marie recept för billig mat? Ja, billig mat. Jag lagar väldigt mycket mat själv. Och det här är lite galet, Svetlina, för det var precis det jag tänkte prata om idag också. Jag har skrivit på min miniatyr, min thumbnail, att jag kommer prata om el. Och jag har gjort ett nytt elavtal. Jag vet inte hur det är i andra länder, men vi kan skriva på olika elavtal. Och eftersom jag bor i Jämtland, Barbara gör julpresenterna själv. Ja, jag brukar också göra julklappar själv. Vi ska prata om julen i någon fika. Ja, men jag har bytt elavtal i alla fall. Och då heter det, jag bor i Jämtland så vi producerar ju väldigt mycket el själva här eftersom vi har vattenkraft. El är en förkortning för eller, Viktor. Men el är ju också alltså el som man använder i kontakter. Och det heter elavtal när man skriver på
ja, vad man ska ha för avtal. Nu ska vi se. Ja, men tack! Nu måste jag titta. Alltså alla grejer som ni skriver bara försvinner jättesnabbt. Nu var det en gymnasielärare som tackade för det här i svenska och religionskunskap. Tack för att ni tittar, det gör mig glad. Och på en språkfika så pratar jag ju om allt möjligt. Allt från fars dag till elavtal. Och det var jätteknäppt. Alltså, jag har ett elavtal där det är spotpris heter det. Om det är spotpris så kostar det så mycket varje timme. Så ibland kan elen kosta 6 kronor för 1 kilowatt. Och ibland kostar det ingenting. Och det här är väldigt konstigt. Men på telefonen så kan man se exakt kurvan. Hur mycket man ska betala för varje timme. Och just nu tror jag det är ungefär 50 öre per kilowatt. Och jag vet inte om det är mycket eller lite. För jag har bara haft det här alltså i november. Jag har haft det här i 10 dagar. Men i fredags så var det minus 2 öre. Är elen minus 2 öre så tjänar man 2 öre om man använder elen. Det kostar ingenting. Men elen, alltså 2 öre dras ifrån elräkningen för varje kilowatt som man använder. Och det här är ju väldigt, väldigt underligt. Hur kan elen alltså inte kosta någonting alls? Men man får betalt om man använder el. Och det här visste jag. Elen, alltså el det är elektricitet. Alltså man betalar för elen för varje kilowattimme. Stefan skriver att i Schweiz är elpriset normalt oförändrat under ett år. Ja, man kan ha sådana avtal också. Alltså man kan ha ett avtal där det kostar lika mycket för varje timme. Men så kan man ha det här spotpris. Alltså det stavas S-P-O-T. Spotpris. Det är liksom just då som det är vad elen kostar. Och eftersom jag visste i fredags att elen skulle vara gratis och nästan att jag får betalt för att använda el. Det här är så konstigt så man tror inte det är sant. Då tvättade jag 3 maskiner tvätt. Jag lagade mat. Jag använde ugnen. Och jag lagar billig mat eftersom jag gör jättestora portioner. Så jag gjorde faktiskt 24 portioner lasagne. Och då köpte jag 1,5 kilo köttfärs. Och så köpte jag 5 stycken såna här krossade tomater. Jag har jämtkraft. Och jag vet inte om man bara kan ha jämtkraft om man bor i Jämtland. Och sen finns det olika elområden i Sverige. Och ja, varsågod för att jag lär er svenska. Men i Sverige, Barbara har ett soltak för att spara energi. Ja, jag skulle vilja ha det. Men jag bor i Jämtland och det är inte så mycket sol. Alltså på vintern så har vi ju väldigt mörkt och väldigt mycket snö. Så jag tror inte det kan bli. Rekommenderar det åt alla andra att läsa boken 5 sekunder. Nu hann jag inte läsa mer. Alla ni får läsa i chatten. Det kommer massor med tips i chatten. Ja, här skulle jag behöva ha solenergi. Jag väntar på att
det kommer billiga solpaneler som man kan sätta på huset och inte på taket. För på taket får vi väldigt mycket snö. Jo, Viktor, jag kan gå tillbaka i chatten och läsa på datorn. Men då tappar jag jättemycket fokus. Ja, jag väntar på solpaneler som sitter på väggen. Så att man kan sätta upp dem och att de ska vara ganska billiga. Men jag tittar ofta på vetenskapliga upptäckter och följer ganska mycket hur solpaneler utvecklas. Och nu kan man köpa solpaneler som är supertunna. Men de är fortfarande ganska dyra. Ja. El. Så därför så lagar jag väldigt mycket mat och använder ugnen och alla plattor när elen var gratis i fredags. Och att göra billig mat. Jag tror att det billigaste sättet att göra billig mat är att göra väldigt mycket utav samma mat. Så jag gjorde 24 portioner lasagne. Och jag tror att jag räknade ut att jag hade handlat för kanske... Ja, jag kanske hade handlat för 180 kronor. För att göra 20 portioner lasagne. Och då kostar det inte speciellt mycket. Då kostar det nästan bara 10 kronor per måltid. Så när jag masslagar mat så blir det billigt. Och så fryser jag in i aluminiumformar. Och i de aluminiumformarna får det plats exakt 350 gram mat. Och det blir man mätt på. Jag tror inte man ska äta mer än 350 gram mat till lunch. Både jag och min man har med oss matlådor till jobbet. Nej, jag tror... Jo, vissa investerar i solpaneler i Jämtland. Men jag har inte gjort det för att det kostar ganska mycket och jag har inte de pengarna just nu. Jag väntar tills solpaneler blir lite billigare. Och att man kan sätta upp dem på väggarna. Ja, så billig mat. Laga mycket på en gång och frys in. På onsdagar så jobbar jag jättelänge. Jag åker till jobbet redan 6:15. För jag måste åka till Järpen. Och det är 3,5 mil. 35 kilometer för att åka till Järpen. Och sen har jag konferens efter skolan. Så jag slutar oftast 5. Och så är jag hemma kanske 5:30. Så jag åker 6:15 och är hemma 5:30 på onsdagar. Och min man sjunger i kör. Så han måste åka 6:30 för att hinna till kören. Och på 1 timme måste vi hinna äta. Och laga mat på 1 timme. Nej, jag köper nästan aldrig halvfabrikat. Utan jag brukar laga min mat själv. Och då tar jag fram matlådor som jag har gjort. Så varje onsdag så plockar jag fram 2 matlådor. Och just nu så har jag galet mycket lasagne i frysen. Och det är både vegetarisk lasagne och med köttfärs. Och sen har jag ska skriva upp konferens, jag ska förklara. Och sen har jag köttsoppa och gulaschsoppa. Så och korvstroganoff har jag med ris. Så varje onsdag så äter vi någon utav de rätterna. Det kommer bli mycket lasagne på onsdagar hädanefter. När jag har 22 portioner i frysen. Vad betyder... Nej, köttfärsen köper jag som den är. Alltså jag köper köttfärs som är malen. Och då är det ju inga konserveringsmedel eller någonting i. Min mage tål inte så mycket konserveringsmedel. Och falukorv gör jag inte själv.
Ja, men Stefan gör likadant som jag. Han gör också väldigt mycket mat. Och fryser in. Det är bra. Falukorv köper jag. Men jag köper en falukorv som heter antingen Trångsvikens falukorv. Trångsviken ligger inte så långt härifrån. Det ligger bara 6 mil härifrån. Eller också köper jag Ängarnes falukorv. Och det är mycket mera kötthalt i det. Det är mycket dyrare, men det blir väldigt mycket godare. Och det blir inte så dyrt per portion om man gör mycket. Ja. En konferens undrar Steve vad det är för någonting. Ja, om man... det är som ett möte. Vi har möten efter skolan. Så varje måndag och varje onsdag så är det 1 till 1,5 timmes konferens där lärarna möts och pratar om olika saker. Man kan prata om elever i en klass. Man kan prata om information som är allmänt för all personal på hela skolan. Man kan prata om pedagogik och metodik. Man kan prata om, det finns ämneskonferenser. Då träffar jag alla språklärare eller svensklärare. Så vi kan gå på väldigt mycket olika konferenser. Och konferens kan även betyda till exempel om ett företag åker iväg och ska gå på konferens. Då kanske de till och med är borta i 2-3 dagar och bor på hotell. Det är konferens. Möten eller fortbildning eller utbildning beroende på hur lång eller kort konferensen är. Ja, min man har hostat en hel vecka nu. Så jag kan inte sova i samma rum som honom för han hostar hela nätterna och jag vaknar om någon gör så här ungefär. Så vaknar jag. Jag är väldigt lättväckt. Och om någon då hostar bredvid, då kan inte jag sova. Så jag har sovit 3 nätter i Jonathans rum. Men jag hör honom hosta ändå fast jag sover på övervåningen i ena änden. Nu frågar Stefan mig om metoden för att lära sig språk har förändrats. Jag tror faktiskt att jag är helt annorlunda sen jag började för 35 år sedan. Men jag var så missnöjd med alla läromedel. Jag började jobba som lärare 1989 började jag jobba som lärare. Och 1989 använde jag skolböcker. Och 90, 91, 92, kanske 93, 94 så började jag använda läromedel mindre och mindre. Och så gjorde jag egna saker. Och 1999 så började jag själv skriva läromedel. Och jag kommer ihåg vad vi kämpade för då. Jag ville ha mer prata och mer lyssna i böcker. Så vi kämpade för att få bort ganska mycket såna här grammatiska fylleriövningar. Och hade mer kreativa övningar. Så vi ändrade faktiskt nästan språkundervisningen, ja, i alla fall i franska i Sverige. Och gjorde så att det blev mer och mer prat, mer och mer rollspel, mer och mer lyssna. Nu jobbar jag sedan 2,5 år tillbaka med ljudbaserad inlärning. Och det här är ju precis det som vi gör just nu. Ni lyssnar på mig och språket går in genom öronen. Och jag tycker att det är ett väldigt bra sätt att lära sig. Många lär sig språk genom att bara läsa. Men om man
lyssnar på ett språk och förstår, då är det lättare att prata. Och om man kan lyssna och prata så skriver man bättre. För då har man en ljudbild över hur det ska stavas. Så jag har förändrat ganska mycket de senaste 3 åren. Jag gör inte alls som jag gjorde förut. Och jag får ett enormt bra resultat med mina elever i franska. De har höjt sig på de nationella proven nästan 2 steg. Och det är galet mycket. Jag ska faktiskt ringa till Utbildningsradion i Sverige och fråga om jag får göra ett program. Och sen så ska jag höra av mig till Språklärarnas riksförbund också och fråga om jag får göra en film som förklarar ljudbaserad inlärning. Vi får se vad som händer. Om de tackar ja så ska jag berätta det för er. Ja, jag har fått så mycket priser för min pedagogik. Marci bor i Västerås, det är ju nästan i Köping. Ja, lyssna och använda språket. Man kan ju börja med att skriva på det nya språket i en sån här tacksamhetsdagbok. Men ni kan ju ta en helt vanlig anteckningsbok och skriva det här är min tacksamhetsdagbok. Börja skriva dagbok på svenska, börja berätta om sin dag, återberätta, det är superbra. Då får ni alla vardagliga ord. Ja. Förkylning, vad har ni för tips? Alltså vi blir förkylda hela tiden och jag tror att man blir mer förkyld på hösten när det börjar bli mörkt och kallt. Ja, vad har jag för tips? Jag hackar en gul lök och ställer in i sovrummet. En sån, kanske 1-2 meter ifrån sängen. Då hostar man inte lika mycket. Testa det. Det är helt otroligt. För att inte bli förkyld, tvätta händerna ofta. Och om ni ska klia er i ögonen, använd aldrig ett finger för att klia er i ögonen. Utan göm fingret i tröjärmen eller något och gör så här. Därför vi har väldigt mycket bakterier på fingrarna. Jag gör ingefära te. Och sen använder jag tar honung på skedar. Jag kan till och med bre honung på mackor och äta mackor med honung på. Och Barbara dricker varmt citronvatten. Och det finns ett vikingarecept som jag hittade som jag har använt som hostmedicin. Nu vet jag inte om det är ett vikingarecept. Jag har ju det är svårt att kontrollera ifall de verkligen använder det här på vikingatiden. Men då tar man en kålrot. En kålrot är ju som en liten boll. Och sen skär man av toppen på kålroten. Och så gröper man ur så att det blir ett litet hål. Som en liten grop. Och så tar man honung på kanterna på gropen. Och då vätskar kålroten. Och så fylls hela den gropen med kålrotsvätska och honung. Och det ska man ta en matsked av lite då och då när man hostar. Det gjorde jag ofta till mina barn när de var små. Och jag tyckte att det hjälpte jättebra. Och Stefan skrev ingefärsgodisar. Ja, igår åt jag ingefärsgodisar. Det är väl syltad ingefära. Har jag rätt då att tro? Och de är ju så starka så det bara bränner i halsen. Men ingefära är väldigt nyttigt. När jag var liten och hade hosta, då fanns det att Stefan lär sig 8 nya svenska ord varje dag med min app.
Du får berätta vad den appen heter. Du kan skriva i chatten så får vi alla andra veta vad du använder för app. Ja, när jag var liten så hade jag falsk krupp heter det. Man säger oftast krupp. Men egentligen stämmer inte det utan det är falsk krupp. Och det är när man hostar så att man kiknar nästan. Man får nästan ingen luft. Och när man andas så låter det så här. Alltså det låter med ett pipande ljud. Och då fick jag sitta med en kastrull. Och så hade man vademekum. Det luktar väldigt mycket mentol eller vad man ska säga. Nemo svenska heter hans app. Det ska jag kolla upp. Jag ska skriva upp det. Ja, då fick jag sitta med en hand. Man hade kokande vatten i en kastrull. Så hällde man i vademekum. Och sen fick jag sitta med en handduk över huvudet. Och så fick jag andas. Tvetselina pratar om japanska pannkakor. Det ska jag kolla upp som billig mat. Jag måste skriva upp annars går de med bort. Och då kunde jag andas mycket bättre. När jag fick sitta med ånga och vademekum och en handduk över huvudet. Så jag verkligen andades in de där ångorna. Det som är lite roligt. Det är att just nu har vi världens godaste honung. Alltså den är så god så att jag skulle kunna äta skedvis med honung. Min systers man Pelle, det tror jag har berättat redan. Men han har en massa bikupor. Och alla bina dog. Men i somras så flyttade in en svärm av sig självt. Och min pappas fru har väldigt mycket mynta. Och honungen smakar mynta. Och just nu när jag nästan är lite förkyld. Det sitter liksom här på något vis. I bihålorna. Så äter jag den goda honungen. Och ingefärstabletter varje dag. Supergott. Hoppas jag inte blir förkyld. Ja, vad ska jag prata om mera? Jag har lagt fram lite saker här. Jag ska bara hitta. Var la jag den? Jag har pratat om tacksamhetsdagboken. Jo. Om ni ska lära er svenska. Så tycker jag att innehållet spelar ju roll. Och då är det ju bäst att läsa någonting på svenska som man själv tycker är intressant. Jag är ganska intresserad utav, eftersom jag har opererat bort 25 centimeter av min tjocktarm så är den extra känslig. Så här till exempel så finns det en tidning som heter Sund magi i tarmen eller här hälsosam tarm. Okej, rödlök, te av rödlök. Nu ska vi se. Te av rödlök, det ska jag göra, Steve. Men i den här, alltså om ni köper tidningar eller letar efter artiklar som intresserar er, då är det ju mycket roligare att lära sig ett språk. Så här finns det ju om kryddor och mat och träning och allt möjligt. Så i artiklar så kan man lära sig ett språk. Och då lär ni ju er språk som är som tillhör de orden som ni är intresserade av. Jag har också lärt mig ganska mycket franska genom Jacques Brel. Om ni inte vet vem Jacques Brel är så kan ni lyssna på honom. Nej, jag tål inte vitlök. Men vitlök är det enda jag inte kan äta.
Men rödlök tål jag. Hur många av er känner till Jacques Brel? Så när jag bodde i Frankrike så började jag lyssna på Jacques Brels låtar. Och så lärde jag mig att sjunga dem och förstå dem. Och på så sätt lärde jag mig väldigt mycket ord. Så försök hitta några svenska artister som sjunger ganska tydligt. Så att ni kan höra vad de säger. Och så letar ni efter lyrics. Man kan skriva lyrics och sen skriver man vilken sång det är. Och så får man texten till musiken. På svenska så han är lite kontroversiell. Han sjunger om saker som kanske inte helt är politiskt korrekt kan man säga. Men han är helt underbar. Han heter Cornelis Vreeswijk. Han kommer nog ifrån Nederländerna ursprungligen. Jag älskar Cornelis Vreeswijks låtar. Och Viktor säger att det är många fel i vissa lyrics. Det kan det säkert vara. Och det finns ju ofta många varianter på sånger. Men jag rekommenderar Cornelis Vreeswijk. En annan som sjunger om väldigt svenska saker. Det är... Och nu försvann namnet. Det kommer snart. Jag ska rekommendera många... Alltså, ABBA sjunger ju lite på svenska. Så man kan lyssna på ABBA. Och en annan grupp som jag tycker om är Kent, heter den. Också väldigt bra. Han som jag glömde bort namnet på var Lars Winnerbäck. Han sjunger nästan alltid på svenska. Mycket bra för att lära sig ord. Ja, jag visade en fransk bok med... Ja, den här visar jag en gång. Men den här är på franska och då stod det ganska mycket så här förklarade ord i den. Tyvärr har jag ingen sån på svenska. Det var någon som frågade om det. Men däremot så har jag en sån här liten gullig bok. Ja, man kan lyssna på Victor Leksell också. Har ni tips på bra sångare och sångerskor eller grupper så får ni gärna skriva ner det i chatten. Mina första ord. Det finns, den här har jag säkert hittat på något antikvariat eller något för den är alldeles trasig. Jag tycker om såna här böcker med för att om man har till exempel Min kropp så finns det ju massor med ord. Man får liksom temaord om olika saker. Mitt ansikte. Mina kläder. Hus och trädgård. Om ni vill hitta såna här böcker, tror jag den här är väldigt gammal för den är väldigt trasig. Så där har ni vilket förlag och sen så har ni ISBN-numret där. Men jag tvekar att det finns. Men man kan ju söka på lära sig ord, mina första ord, svensk ordlista för barn eller något liknande. Så får man ju väldigt många såna här. Jag menar, de här orden kanske ni inte kan. Så här, nere vid dammen. Kan ni Trollslända? Hov? Okej. Trollslända. Hov. Den där växten heter kaveldun. Sniglar. Vad står det på den? Jag måste titta. Det står bara fisk. Det där heter näckros. Så att man lär sig ju väldigt mycket. Här har ni grodägg och grodyngel. Så även fast det är en barnbok så lär man sig väldigt mycket om olika saker. Här har ni transportmedel.
Ja, målarkul och instrument. Man kan lära sig väldigt mycket ord här. Ni har inga läseböcker i Schweiz, men jag tror att ni kan gå in på bokus.se. Bokus.se. Jag tror att det heter så. Och där kan man köpa böcker även, för jag brukar köpa böcker från Fnac i Frankrike och så får jag hem dem. Så om ni går in på bokus.se så finns det massor med svenska böcker och då kan man söka där på ordlister för barn. Den finns inte kvar, säger Viktor. Den heter Adlibris. Okej, gå in på Adlibris och leta efter böcker. Stefan, han är i Sverige så pass ofta så han har ett bibliotekskort. Han brukar vara i Dalarna. Ja, kommer ni till Sverige så, eller bor ni i Sverige så skaffa er ett bibliotekskort. Jag förstår mycket men pratar inte så bra. Har du några tips? Ja, jag har alltid tips att man ska sitta och återberätta varje dag. Alltså på kvällen så kan man berätta: jag gick upp 7:00. Jag åt frukost. Jag åt en tallrik cornflakes med mjölk. Jag drack en kopp kaffe. Jag tittade på nyheterna. Jag läste tidningen. Och så vidare. Man börjar med små korta meningar och så återberättar man sin dag varje kväll. Och man kan välja om man vill berätta dagen i dåtid eller om man vill berätta den i nutid. Man kan säga: jag vaknade 7:00. Eller jag vaknar 7:00. Ja. Ja, nu ska vi se. Just ja, jag letade efter. Jag har lagt. Jag får ta här. Alltså, ganska roligt. Jag är filatelist. Är det någon som vet vad filatelist är? Vad gör man om man håller på med filateli? Ska vi se ifall det är någon som vet vad en filatelist gör. Jag undrar om det inte heter likadant på andra språk. Ja. Jag säger. Jag har samlat på frimärken i hela mitt liv. Ja, Christian, du sa det innan. Man samlar på frimärken. Och nu har det kommit ut frimärken. Jag måste ha åt rätt håll. Här är det frimärken. Nu har jag ju tagit några stycken. Vad är det här för figurer? Är det någon som vet vad det här är för figurer? Mina båda barn har lärt sig att läsa med hjälp av de här figurerna. Det finns barnprogram som heter så. Och det gjordes på, jag kommer inte ihåg, men kanske 80-talet. Ett frimärke, det är som man sätter på ett brev för att posta ett brev. Och eftersom jag är filatelist så väljer jag alltid frimärken som jag tycker om. Som jag tycker är kul. Det finns ju frimärkshäften. Så då väljer jag roliga frimärken som man blir glad av. Jag hoppas att brevbäraren blir glad av mina frimärken. I Sverige så här står det, jag vet inte om ni ser, men hur mycket det kostar. Eller om man ska skicka ett brev så måste man ha ett frimärke för 50 gram, 2 frimärken för 100 gram, 3 frimärken för 250 gram och så vidare. Och ett frimärke kostar, ett frimärkshäfte kostar, ja vad kan det kosta? Kanske 12-13 kronor per frimärke. Så 130 kronor kanske för ett sånt här häfte.
Men vad heter de här figurerna? Jo, världens bästa barnprogram i Sverige. 5 myror är fler än 4 elefanter. Om ni kan googla på det och titta på... Om ni har... Jo, frimärket, postmärke, det är nog samma sak. Frimärke, postmärke. Ja, det är 2 frimärken om man skickar brevet utomlands. Det kostar olika mycket. Men om ni kan hitta, alltså sök på 5 myror är fler än 4 elefanter. Det kanske till och med finns på YouTube. Där lärde man sig bokstav för bokstav. Det var en bokstav i varje program kanske. Jag kommer fortfarande ihåg vissa utav sångerna. Så här, A som var på den när jag tittar på det här med mina barn. Jag rekommenderar 5 myror är fler än 4 elefanter. Ja, vad ska jag mer prata om? Vad har jag lagt upp här? Ja, men eftersom jag håller på väldigt mycket med mat så tog jag upp den här förra gången också. Maten som botar. Viktor undrar om inte det programmet är helt föråldrat. Alltså, mitt barnbarn som är 7 år tycker det är jätteroligt med 5 myror är fler eller fler än 5 myror är fler än 4 elefanter. Nej, det är ingen skillnad. Alltså, det står brev Sverige. Steve säger att 5 myror är fler än 4 elefanter finns på SVT Play. Galet, underbart program. Jag älskar det fortfarande. Och Zacke Backebus, Zacharias som är mitt barnbarn, han tycker också om det. Ja, nu har jag pratat om det. Jo, brukar ni skicka julkort? Alltså redan nu i november så är det ju massor med julreklam överallt. Och jag skickar julkort bara några få nu. Men jag började köpa, första gången jag köpte julkort så köpte jag utav mun- och fotmålarna. Ni ser det här. Det står mun- och fotmålarna. De har inga armar. Så de målar med munnen eller med fötterna. Och jag kan ju säga så här. Att det är otroligt fina alltså de är helt otroliga att måla. Alltså ser ni? Jag kan inte ens måla för hand så här bra som de målar med munnen och fötterna. Så jag får alltid... och det roliga... Ja men tack Vesa. Tack fina du. Jag skriver individuellt vykort självmålat. Ja, det gör jag också. Men just såna här, alltså när man köper de här så går det till en viss organisation som heter mun- och fotmålarna. Och de gör almanackor, jättevackra almanackor. Så jag sätter upp och jättefina katter på med en fullmåne. Och sen är det olika bilder som passar just den månaden. Så, och vet ni vad det konstiga är med mun- och fotmålarna? Man får betala själv vad man vill ge. Så jag får ett kuvert med sånt här. Och sen får jag välja själv hur mycket jag vill betala. Jag brukar betala 150 kronor. För mun- och fotmålarna. Men vet inte hur jag... Alltså det är flera år som jag har gjort det här. Ja. Vad ska jag mer prata om? Nu är det 5 minuter kvar. Så har det gått en timme. Jag tar en ganska tung sak nu då. Många tycker att jag är väldigt kreativ. Och min syster är också väldigt kreativ. Hon har ju startat en butik som
heter Gamla stans kreativa. Ja, man kan köpa i mun- och fotmålarna kan man köpa även i Tyskland. Vad roligt! Ja, ibland blir man ju lite förvånad. Har ni sett här? Här så fick jag en inbjudan av kungen. Där vi skulle gå på middag på Stockholms slott. Det här var 2017. Och det här är Sverigemiddagen heter det. Och på Sverigemiddagen så kommer det folk ifrån varje län. Och det är landshövdingen som bjuder in. Så här fick vi liksom en lista på alla län och vilka det var som var där. Och det var ju väldigt många människor som var bjudna eftersom det var ungefär 8 stycken ifrån varje län. Och de flesta som blev bjudna var kreativa på något sätt. Och jag har alltid varit kreativ. Och min farmor sa alltid så här till mig: Marie, du bränner ditt ljus i båda ändarna. Har jag pratat om Simon Kyaga någon gång förut? Jag har varit på 2 gånger har jag varit på slottet. En gång fick jag Kungliga Vitterhetsakademin och en gång blev jag bjuden på Sverigemiddag. Har jag berättat om Simon Kyaga? Är det någon av er som kommer ihåg att jag har berättat om Simon Kyaga? Jag väntar. Ja, Simon Kyaga i alla fall, han är en väldigt känd psykiatriprofessor. Och han har gjort en jättestor studie. Nej, inte Simon Kyaga. Han har gjort man kan söka på honom, googla på Simon Kyaga. Simon Kyaga. Han har gjort en jättestor studie som är känd i hela världen om kreativitet. Och då gjorde han, alltså det finns, om man är psykiskt sjuk och så kan man vara väldigt kreativ. Väldigt många stora konstnärer som har varit, alltså genom tiderna har haft någon psykisk sjukdom. Och då gjorde han då ville han veta om bipolära eller schizofrena var mer kreativa än, alltså om man var mer kreativ. Och det var så svårt att se på de som har schizofreni och bipolaritet ifall de är mer kreativa, för de har väldigt mycket bieffekter utav sin sjukdom. Så då gjorde han en studie på barn och syskon till de som hade bipolaritet och schizofreni. Och precis mitt ner i hjärnan, ungefär mitt i hjärnan här, så har man någonting som heter talamus. Och talamus, den filtrerar alla intryck som vi får in. Vi får ju in kanske 20 miljoner intryck per sekund. Och talamusen hjälper till att sortera. Men då märkte han att talamusen på schizofrena, bipolära, släppte igenom mycket mera, den filtrerar inte lika mycket. Vilket gjorde att man blev mer kreativ. Och då undersökte han med magnetkameror och EEG syskon och barn till schizofrena och bipolära och upptäckte att de också hade ganska, alltså likadant, men de hade inte bieffekten utav att vara psykiskt sjuka. Och jag tror det var 2014 som man var med på Sommarpratarna i Sverige. Man kan lyssna på den är väldigt teknisk. Ja, och då bevisade han med, jag vet inte hur många 100 000 människor som var släkt eller barn till vad de hade för yrken. Och kunde konstatera att det var faktiskt så. Att
barn och syskon till schizofrena och bipolära är mer kreativa. Vanligtvis. Och jag har ju en syster som är ganska gravt schizofren. Hon har bott på hem ända sedan hon var 18 år. Och är ganska sjuk. Så jag tyckte ju att den här studien var väldigt intressant. Och jag kunde nästan i varje sak som han sa som var karaktäristiskt för de som har syskon eller föräldrar som är schizofrena eller bipolära, så kunde jag säga check, check, check. Jag är precis så. Så varför jag är så kreativ är antagligen för jag har en syster som är schizofren. Det är lite knasigt. Men det som var ännu knasigare var att vi satt vid bord. Och då satt vi 8 stycken kring ett runt bord. Och vi fick ju ha med oss våra respektive. Så jag frågade de som var bjudna. Det var ju jag som var bjuden och sen tog jag med mig Thomas som är min respektive. Men jag frågade runt det där bordet. Vi satt 8 stycken. Och det kanske var 5 stycken som var bjudna dit för att de var kreativa. Och sen sa jag så här, nu kommer jag ställa världens konstigaste fråga till er. Är det någon utav er som har en mamma eller ett syskon, eller en förälder eller ett syskon som är antingen bipolär eller schizofren? Och alla 5 hade det. Och de tyckte att det var världens konstigaste fråga. Och de sa det, men herregud, hur kunde du veta det? Och då bad jag dem att läsa Simon Kyagas artiklar och lyssna på hans sommarprat. Så när min farmor sa, du ska inte bränna ditt ljus i båda ändar. Alltså jag har inget alternativ. Det är så att det kliar inifrån. Jag måste skapa. Jag måste skriva böcker. Jag måste göra saker. För det är som att det måste ut inifrån. Är det någon av er som känner likadant? Nej, det är inte roligt att ha en bipolär mamma eller syskon eller schizofrent syskon. Men det är väldigt många som har det. Och det som är så konstigt är att nästan alla mina närmsta kompisar, alltså jag kan ju nästan titta någon i ögonen, sen vet jag, den kommer jag bli bra kompis med. Och i stort sett alla mina bästa kompisar har antingen en schizofren eller bipolär förälder eller syskon. Det tycker jag är annorlunda. Så att jag är väldigt kreativ beror nog på det. Det är lite galet. Ja, det här var... Ni får väl pausa sen i efterhand. Jag kan inte läsa upp alltihopa. Men om ni vill veta vad vi blev bjudna på den där dagen, så får ni titta igen. Ni får pausa och sen får ni slå upp alla ord på den här matmenyn. Det var vansinnigt gott i alla fall. Ja, här har vi ett kort på oss som var bjudna från Jämtland. Så här är det jag och Thomas. Och här var det hon var den första ordförande i en sameby. Och här har vi länshövdingen med hans sambo. Och här har vi ett lantbrukarpar som heter Torgny Widholm. Så vi var bjudna till slottet ifrån Jämtlands län. Och det är jag väldigt stolt över. Och säkerhetspolisen hade kontrollerat oss så att vi inte var farliga på något vis. Så säkerhetspolisen stod och vi var tvungna att visa med identitetskort att vi var vi. Eftersom vi var inne på slottet. Och hela kungafamiljen var faktiskt där, förutom Sofia som skulle föda barn.
Men kungen och drottningen och kronprinsessan och och kronprinsen med respektive förutom Sofia var där. Jätteroligt var det i alla fall. Det är roligt att spara på sådana här grejer. Så gå ut och förändra världen. Man kan göra det fast man bara är en enkel liten person. Genom att försöka att göra bra saker. Man kan förändra världen bara genom att säga snälla saker till dem runt omkring en. Ge lite positiv feedback. Som jag har pratat om förut. Ja, det var... Nu pratar jag lite snabbt. Snart kommer undertexter. Ja, när jag satte dit undertexterna så kunde jag se undertexterna efter ungefär 1,5 timme. Så jag tror att... ja, tack. Så jag tror att ni kan se undertexter om ungefär 1 timme. Ja, det var allt för idag. Kanske på torsdag så lägger jag ut boken Petter och Lottas jul. För jag har läst in den. Men jag håller på att lägga undertexter och det tar jättelång tid. Och sen ska jag göra en ordlista också. Men det var allt för den här gången. Ha en bra söndag allihopa. Här är det ingen snö just nu. Men det har varit snö, men den har smält bort. Tack för att ni är med mig på språkfika och fikar med mig. Och pratar om sånt som man pratar om på en fika. Tack för idag Steve och Samantha och Gamil och Ravnar och Marva. Tack för att ni har varit med mig. Nej, det är inte kallt, det är 5 grader varmt. Och Christian, tack så mycket. Ha en bra söndag. Och Gunda och Victoria och Emily och Aurora och Erik och Mustafa och Barbara och Emily och Pin och Janet. Jeanette kanske man säger. Tack för idag. Ja, vi pratar om många ämnen idag, Stefan. Och ändå har jag några saker som jag inte har hunnit med. Tack Madeleine och Ekaterina för att ni har varit med mig. Jag tycker om er. Hej då! Så ska vi göra. Inte så. Jag måste hitta rätt knapp att trycka av på. Och Ad, tack så mycket för att ni är med.